För i lördags gifte sig Pernilla och Christian i Lidingö kyrka, framför ögonen på människorna som de älskar mest i världen. Benjamin Ingrosso, 26, var givetvis där. Han syns på bilder ihop med sin syster Bianca Ingrosso, mormor Kristina Skolin och morbror Linus Wahlgren. Några dagar efter ceremonin kom Benjamin ut med en till spännande nyhet. Han kommer att lämna Sverige ett tag för att söka lyckan utomlands. Det är nämligen så att han ska ge sig ut på sin allra första Europaturné i vår. Han börjar i Hamburg och kommer även besöka andra städer i Tyskland, Frankrike, Italien, Spanien och Storbritannien. Det känns både spännande, nervöst och mäktigt samtidigt och jag är så fruktansvärt peppad på att få visa upp allt vi har förberett inför nästa år, säger Benjamin i ett pressmeddelande. Det står sedan tidigare klart att han ska turnera även till sommaren, då i Sverige. I fjol gjorde han succé med sin debutturné, Allt är vackra, och nästa sommar väntar, Better Days. Han ska också släppa en platta innan dess, och uppmanar sina lyssnare att lära sig texterna till de nya låtarna innan han ger sig ut på vägarna. Den här sommaren blev något av det absolut sjukaste någonsin i hela mitt liv, och nu kan jag äntligen få avslöja att nästa år så drar jag och bandet ut igen, och vi är mer laddade än någonsin till att få 2024-turnét till att både bli större och galnare på alla sätt och vis, skriver han på Instagram. Att få möjligheten att göra det igen, inför en publik så som jag fick ta del av under året som varit, får mig att önska att det redan var nästa sommar, fortsätter han.